Ja, men hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till parlamentet där våra politiker sitter redo att hugga tag i veckans nyheter likt en pitbullterrier som fått vittring på en kungspudel. Och vi ska prata om hovet. Förra veckan så kom den första glada nyheten på länge från hovet. Den svenska tronföljden är ju säkrad. Victoria och Daniel väntar ett litet barn och själv har inte varit så här glad sen doktorn förklarade för mig att någonting negativt kan vara något positivt. Men det är väl glada nyheter det här, eller vad säger ni? Den här underbara härliga nyheten innebär ett problem för oss i det röda partiet eftersom vi i vårt partiprogram har med att vi vill avveckla monarkin. Men nu kan vi inte göra det för då finns det ju ingen hemma på slottet när bebisen kommer hem. Nej, det är förstås helt korrekt. Ja. Det är en annan tråkig grej med det här. Det är ju inte själva graviditeten utan det är att de här på Afrikas horn nu försöker stjäla fokus från Victorias graviditet. Oh. Hon blir gravid och det är jättekul för henne. Hon bara, jag är gravid. Och de på Afrikas horn bara, jaha, vår mage är större än din. Ja, vi har ju vetat det ett tag och det är underbara nyheter. Och vi hoppas naturligtvis på en guldmedalj. Men skulle det bli en dotter så är det också jättetrevligt. Ja, det är skillnad. Ja, men jag känner bara att när kungligheter får barn så hjälper det ju oss så mycket. Då vet man precis vad man ska döpa barnen till ju. Gör inte ni så? Jo, vi gör så. Jag heter Karin My Josefin Gustav den andra Adolf Adelsköld. Ja, vad fint. Jättefint. Jag vet faktiskt vad det här barnet ska heta. Det kan ju vara roligt för er att gå hem med och dig Per och veta. Och det är ju att det här är en sån oerhört timing. Just som kungahuset har sin mörkaste stund så kommer den här underbara nyheten. Och då vet jag att barnet kommer heta avledningsmanöver den första Bernadotte. Ja, det är bra namn. Ja.